smakar frukosten? Mycket god. Alltså ananas, ananas. En ananas fan så jävligt gött. Han är bra lilla, han är bra, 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 bra. Vi är i Norge, Öberg. Norge! Så idag ska vi cykla tempo, tempo. Upp eller ner? Det är så mycket upp, 21 kilometer. Döden är död. Men man behöver ju inte ta i, om man inte vill. Vem hade trott att det skulle vara strålande sol i Norge? Man packar... 4 grader och regn igår. Man har ju packat med sig dunjackor, dunväst, 7 regnjackor, hästra, tomvantar. Ja, du vet, sånt man tar med sig när man åker till Norge. Längdskidorna är med såklart, ifall vi ska gå på tur. Kopp nummer 5. Tjena, Dik här. Ja, när man är en minut senare om drar. När man går på om man skulle raka bena. 15 minuter innan man skulle dra. Jag tror det var ett missförstånd faktiskt. Fuck it. Trevligt. Jag och Kalle kvar. Kanske man skulle gå upp och klippa film istället. Kyla lite till. Stavlar runt för en senare. Oj. Chairboy. Tobbe Löfström, han är mycket alltså. Många strängar på sin lyra. Ja, idag är det Chairboy. Waterboy också. Ja. Schönes. TT time. Schmerzen in the beine time. 20 kilometers. Det är fest på rum 631 för alla norska damer. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hopp! Du också? Ja, jag vloggar lite. Touch me, touch me. Ja, det är arschloch. Between the leg shot. Yeah. Ah! Hey. Är det så? Ah! Aj, det sitter kvar typ. Men jag kommer veta du tycker om sånt där när jag gör det. Richard, did you do it for real? Står inte min production. Tjena Vik här. Hörde jag tempo fredag eller? Gangster TT. Yeah. Ryska posten har också två norske.
Det är svårt att göra med en hand. Sonja, lätt upp. Hygglig. Ja, jag cyklar på riktigt, ja. Viken här, ut och värmer upp. Soft. Det ska bli skönt att bli klar. Här har vi hakel igen, pass på. Vik. Ja, tjena. Viken här. Jag cyklar 21 kilometer. Time trial. Ja, benen känns då gudomliga. Aldrig haft bättre ben. Så det här blir ju winner winner chicken dinner. Skulle jag gissa. Eller inte. Jag ljuger. Men vi är ju här för att cykla i berg. Och det skulle jag i bort. Och filmar ut ditåt. Här är jag. Men vi ska ha kul. Det här blir nog bra. 11 kilometer ditåt. Och så tillbaka. Det är medvind ut och då motvind hem. Det är enkelt. Ta ju mindre ut och mer hem. Går fortast. Hej då! Ligger det? Ja, det blir jag i fick. Kör, kör, kör! Jag fattar... Är det Sindre? Bra Sindre! Varför lämnar vi från oss Norge? Ja. Sykt. Ah, ja. You're welcome. You're welcome. Det är faktiskt jävligt vackert. Ja. Yep. Mycket vackert i Norge. Mycket vackert. Mycket vackert i Norge. Oj. Så sol, det kunde man inte tro.